Välkomna till finaldagen av Pikefight 2016. Idag befinner vi oss i Östhammars skärgård, Storgäddornas rike. Och det kommer nog bli en redig utmaning för deltagarna. Hittills har det varit extremt jämnt och spännande. Samtliga lag har faktiskt fortfarande en chans att vinna. Så nu går vi ut och avgör det här. Pikefight 2016, Battle of the Giants. Nu kör vi! Det är 10 kilos. I förra veckans avsnitt fiskade lagen i Mälaren, som dessutom bjöd på ett riktigt actionfyllt fiske. Kungarna av Mälaren blev slutligen Söders Sportfiske, som vände och vann dagen med bara 30 minuter kvar. Laget samlade ihop hela 480 cm på sina 5 fiskar och kammade hem viktiga 4 poäng. Inför sista dagen så leder de nu med 7 poäng. Tätt därefter kom Team Westin. De fiskade helt fantastiskt och med en fin toppfisk på 106 cm ledde de större delen av dagen. Men det räckte inte riktigt till vinst. I Mälaren fick de ändå med sig 3 poäng och ligger nu på totalt 5 poäng inför sista dagen av Pikefight. Team Abu föll på målsnöret och hamnade bara 1 cm bakom Team Westin. Nice. Härligt gubben! Trots den blyga poängskörden lyckades ändå Team Abu skramla med sig många bra fiskar till sin Big Five och är inte uträknade. Team Storm fick mycket fisk och hade bud på en del stora fiskar. Men de ville inte riktigt fastna och fiska är fiske. Laget fick med sig 1 poäng från Mälaren. Med totalt 5 poäng ligger de ändå delad tvåa inför avslutningen av Pikefight 2016. All right, efter några timmars sömn har lagen nu tagit sig till båtrampen i Östhammar. Östhammar skärgård, en grumlig innerskärgård där mil efter mil består av långa vasskanter och strömsatta sund. Platsen kännetecknas av växtbälten som sträcker sig över stora områden, vilket är en perfekt jaktmark för stora gäddor. Östhammar skärgård är vida känd för att husera grova gäddor. Inget av teamen har det som hemmavatten, utan får gå på gamla meriter och färskare tips från fiskevänner och kollegor. Till skillnad från Trosa skärgård och Mariefred befinner sig nu Team Westin på bortaplan och måste använda sig av fiskerutin och goda kunskaper om hur skärgårdsfisket fungerar. Ja, men det blev otroligt spännande idag. Vi var ju rätt säkra på att vi ville vinna igår, men blev slåget där det var kun en halvtimme kvar med 3 stora fisker för Söders Sportfiske. Jävelsborg fisker där dem, får man säga, men idag kommer vi att ta dem. Verkligen. Så vi är lottade topp över öarna. Så det blir häftigt. Köra stenhårt. Kastmaskiner, 2 kastmaskiner. Inte prata i telefon, inte dricka kaffe, inte äta. Kasta. Draget i vattnet. Det var ett kast kan vara vinsten. Så är det. Team Abu har landat 10 plus i området. Fiskarna är fångade under efterleksfisket och frågan är om de kan dra fördel av dessa fångster nu i september. Och har de verkligen spelat ut alla sina S i rockarmen? Det är en tuff uppgift. Vi hade en riktigt bra dag igår. Jag hade de andra också, de hade till och med bättre dag, 2 av teamen. Men det är bara ut och fiska. Det är fiske. Och man kan vända ett resultat in i slutminuten, så att det är bara att ge järnet. Jag är jävligt laddad. Jag jämförde med Sverige-Finland. Sverige ligger under med bara 1 mål, finnarna 5 och vänder till 6-5. Det är den grejen vi ska göra idag.
Vår taktik kommer se ganska likadan ut. När det är skärgårdsfiske, det gillar jag att fiska grunt och grumligt på stora fiskar. Vi gjorde det dag ett, det gick inte hem. Men man ska inte vara desperat och börja byta religion bara för att det inte nappar. För jag vet att det är ett liksom bra beprövat koncept som vi arbetar med. Sen så vissa dagar, man kan inte fånga dem alla dagar. Och jag tror att det gäller stick to your guns. Alltså fiska med det du kan, med de dragen du kan, på det sättet du kan. Och ja, inte irra bort sig. Det är vad jag tror. Söder Sportfiske har också fångat storfisk i Östhammar. Men även dessa är fångade under vårfisket. Som vi vet är det två rutinerade herrar och det ska bli intressant att se om laget lyckas lokalisera dessa storgäddor idag. Nervös. Nervös fast vi ligger i vinnarhålet. Ja. Det är oss som alla vill spöa. Och vi ska ju bara knyta upp den här förbaskade säcken och det är lättare sagt än gjort. Ja. Som det ser ut nu så leder vi tävlingen men det är så sjukt små marginaler så vad som helst kan verkligen hända. Men det är klart att det känns bra att gå ut i ledning. Vi leder i Big Five, vi leder i totalt i poäng. Ja. Det är bara att hålla ihop. Ja. Vår taktik fångstmässigt det är så att vi ska ha en fet gädda. Vi ska ha en metersfisk. Ja. Vi vill vinna vi Big den, Five. Då ska vi vinna. Det är respekt ja. Att få dem längsta på fem fiskar. Ja. Och det skiljer 14 cm nu mellan tre team på det. Så att vem som helst som drar en metersfisk är uppe i topp. Så vi måste ju dra den där för att inte bli frånfiskade. Vi måste verkligen ha en metersfisk idag för att kunna vinna det här. Ja. Team Storm har besökt området tidigare och fångat bra med fisk men behöver plocka några långa fiskar för att ta bonuspoäng i deltävlingen Big Five. Nu är vi sjukt taggade och vill bara ut och fiska egentligen. Ja. Vi känner att vi vill ha lite revansch från igår. Ja. Vi visste att det skulle bli svårt och att vi skulle få kämpa och att vi skulle kämpa så där mycket. Ja. Framförallt vill vi har tagit stor fisk idag ja. Och när vi får chansen att vi sätter dem och inte bränner dem hela tiden som vi gjorde igår så revanschsuget är ju riktigt stort och vi har en bra plan för dagen som vi tror stenhårt på så vi ska nog kunna prestera. Vi kör säkra kort till att börja med så att vi får in rätt rytm och rätt känsla, att pressen släpper lite grann. Ja. Och sen har vi lite olika karaktär på resten av spotterna så vi går på magkänsla vad som ser ut att fungera och så adapterar vi under dagen helt enkelt. Ja, och så ser vi liksom vad som fungerar. Ja, de kan ju ha olika faser under dagen som vi har märkt liksom att de går från aggressiv till väldigt lugn till att de är sjukt aggressiva. Och sen är det så coolt. Jag kan ha en liten dutt på mitt sökbete. Då kastar Mattias dit sitt lugnare och så nitar han den så. Ja, vi hoppas det fortsätter funka. Okej, då vet vi hur lagen tänker inför dagen. Nu kör vi igång sista dagen av Pike Fight 2016. Två av lagen, Abu Garcia och Team Storm, åker direkt åt samma håll. Jo, nu kommer den. Hur är den där? Ja, jag hör. Ja, jag hör också någonting. Jag såg han inte. Första stället. 2 meter djupt, sund, mycket gräs. Nu är det bara jobba. Ja, det kommer nog börja med MacPike tror jag. Och köra med. Sen ska jag ta fram mina specialattiraljer här. Det här är typ atom wiggle tail på. Det kan lira fint vissa dagar. Med lite kinkiga. Får se. Jag kommer börja med MacPike gummibete och så kommer jag köra den här hybriden. Jag vill ha något som går grunt precis ovanför växterna. Så jag tror att ett illgrönt bete, ganska mycket rassel i, lite gång.
tror jag kommer fungera perfekt. Men problemet här är att Östhammar har jag inte varit i och fiska så många gånger, så vi måste nog försöka fiska på lite snabbt. Ska hitta dem. Så, nu kör vi. Så det är 2 meter djupt och jävligt mycket gräs här. Va? 2 meter djupt och det är väldigt mycket gräs här. Okej. Okay. Alltså fint gräs, det ser du bara på lodet. Man måste ha ett bete som man kan hålla sig. Nu kör jag bara helt liksom källoskruv och ändå så liksom tuschar man i. Så man, kolla, man ser bara hur hoppa löjer där. Det är ju nice alltså. Ja, men det är, liksom, det är nice om man kan hitta beten. Men du vet ju det där med offsetbeten, de är ju så jävla dåliga att kroka på. Så man vågar ju knappt ha det här heller. Fan vad löja det här alltså. Det är helt tjockt alltså. Man blir nästan sugen på att fiska abborre. Ja. Men det måste stå pikes här alltså. Men det är ju inte helt liksom... Oh. Jag hade någon stöd tror jag. Jag fortsätter att köra utåt. Ja, jag tyckte jag kände den där. Det var bara så snabbt jävla. Det kan vara om jag gick i. En löje brukar inte kännas. Jag ska se. Tycker förutsättningarna känns bra. Det enda är väl att trycket skulle sjunka lite, men det är ingen, det är ingen sån där liksom rejäl sänkning av trycket som kan, för jag tycker generellt att gäddor även kan vara lite som abborrar, att blir det ett rejält lågtryck, ja, så kan de gå jävligt off, alltså det, då funkar det inte. Men det den tycker jag inte om overruns i rullen, det suger så hårt. Okej, Tobbe, ta över. Det är bra förutsättningar det här, men jag tycker det här tidiga höstfisket, det är också, det är lite lynnigt. Det kan vara jättesikt på en kant och så börjar det blåsa, blir lite vind, kanske blir lite grumligt. Och så helt plötsligt så börjar gädden nappa där. Ja. Ja, fisk, liten fisk. Det är okej, men... Va? Nej, inte. Ja, jo, den är liten, men... Ska vi hova den? Nej, jag tar den själv. Ja? Jag tar den. Kör du. Det blir bara liksom... Ja, kör du. Så jävla mycket strul med. Ja, den sitter precis i din näsa. Kör du lillhybriden? Nej, jag kör McPike. Jaha. Jag sätter på liten McPike. Är den med 70? Nice. Och fiska. Nice, nice. Bra, Tobbe. Kvick start för Team ABU. Grabbarna har hittat ett ställe med fisk direkt. Men en 70 cm gädda kommer inte att räcka för Team ABU idag. Och det vet de om. Söder Sportfiske är också på plats och har kommit igång med sitt fiske. Grabbarna tar en strategisk långdrift längs en djupvass för att hitta fisken. Yes! Ora. Det här känns lite halvsnackigt alltså. Okej. Okay. Ja. Hur stor är den? 75 max. Ja, det är den. Yes! Första fisken. Kanske, ja, kan vara. Oh, det är inte ditt spinnerbaitssked. Den så fastnar i benvetet. Nej, den gick av. Nej, men du har fler. Yes! Yes! Var satt den nu då? För riktigt. 77. Ja. 77. Ja. 77 cm. Okej. Okay. 77. 77 cm. Hej då. Sen tycker jag att vi bränner tillbaks runt den här på andra sidan där och testar den där viken vänsterkanten. Okay. Det är en massa fina fiskar, men den är lite djupare. Det är en vik som är typ med enda djupet som finns, det är vänsterkanten. Mm.
Idag ligger pressen på Henrik och Niklas som leder. Och frågan är bara vad som är psykologiskt jobbigast. Att försvara en ledning eller att jaga den. Så, nu är det då. Peta in dem där. Vi har lite plats. Team Storm ligger på ett annat ställe och fiskar över ett stort gräsflak där vinden trycker på ordentligt. Kan vi ha lite momentum nu då? Så vi... Jag tycker det. Oj, där var den. Vilket har du? Gäddan. Ja, jag med. Skit. Och bara feta på. Tycker att nu när det är sån här vind, då ska de stiga ur de där 3 meterna och klippa grejerna. Inte bara gå och peta. Ja. Antagligen står den väl upptryckta längst ner i där. Med den här vinden så? Ja. Och det är ju blåsa här ganska hårt helt. Jävlar! Direkt i droppe. Inåt mot de där stenarna, där ja. Måste det ju stå någonting. Fick du gräs? Ja, eller antingen så. Vad tar du? En curly. Ja. Ja, det är bra. Då har vi verkligen kontrast nu mellan hetsigt och lugnt. Oj. Och mina fingrar. Ja, nej! Ankra. Också bara... Tutu. Ja, precis där. Mot... La skit. Han kände inte kroken den där. Den där kände inte kroken. Nu tar han. Nu sitter den. Japp. Nice. Det är mer fisk där. Det är mer fisk där. Men den är en okej fisk. Ja. Jag tror det är en bra fisk. Ja, den är okej. Ja, det är en bra fisk. Går sidled till och med. Nej, den, nej. Jo, men den är 60. Ja, det är en godkänd. Ja. Yes! Bra. Bra, kör vi. En Storm Knucker Minnow, 18 cm. Det är det här sökbetet vi pratade om i morse. Aggressiv gång som man kan spinna hemma jäkligt fort och täcka mycket yta. Mattias med? Yep. I'm with you. Nu är det trippelgreppet som inte... Dagens första tog kanske 15-20 kast. 70 cm på en knocker minnow. Bra, härligt. 70 är en bra fisk att börja med. Ja, det är det. Är största, det, är det är största vi har börjat med hittills, tror jag. Ja, det är det. Nu ankrar jag ner igen. Nej, det där var bra. Det där var bra. Det där var bra. Jag provar ja. Varför ska jag trycka på knappen samtidigt? Det där var stenhårt. Det där var alltså don pardon. Det där var shit fan. Har du kört talon down igen? Ja. Nej. Vad fan? Precis när jag tryck som det var. Ja, men det förmodligen gör det. Du antingen blir det spinstopp eller du vevar lite saktare när du börjar fippla med annat. Det är därför det händer hela tiden. Jag säger att det känns faktiskt bra, fast jag aldrig har varit här så känns det bra. Det är jäkla konstigt, men det är lite, man får lite nyblodad tand också, kommer på nytt. Det känns liksom lite extra sporre, en glugg, en sten. Det blir liksom lite extra. Jag älskar det. Team Westin är laddade till 1000 och vet vad som krävs för att vinna denna dag. Laget gör likt Södersportfisken lång drift längs en vasskant för att lokalisera fisken.
Jag kör Vistin Swim, Papegoj och Thomas också, fast i en annan färg då, Ålandsfärgen. Ja, de här gillar ganska rappa, snabba beten nu. Det är fortfarande ganska varmt i vattnet. Så att... Sen är det ju naturligtvis, vissa gäddor föredrar lugnare beten, det är helt klart. Men sen är den väldigt, väldigt lättfiskad på det här djupet och effektiv. Man är snabb, man kan fiska av många platser. Man behöver inte ligga och gnugga. Och speciellt då när vi inte har varit här förut så kan det vara bra för att hitta fisken. När det väl börjar hugga, då kan man ankra upp och börja skifta beten. Om man skulle behöva. Men det är ett bra sätt att hitta fisken på. Ja, fisk. Yes! Ah, ja, en start. Ja. Det vi sa där, pang, tjong, small, bong, bang. Samtliga lagen har hittat gädda på sina första stopp. Team Söders jobbar aktivt för att hitta fisken och är redan nu på väg till sitt andra ställe. Det är betet som fäller avgörandet. Det här är en McRubber i en söderfärg. Silvermurten. Min polare Snoken som är sjukt duktig gäddfiskare. Han är jämnt. Han bara, jag vet att den är bra, men den där med röda grejerna på sidan. Det är den man ska ha. Får vi se om jag får skicka ett julkort till honom då. Det vi inbillar oss i vår bästa chans idag. Det är att köra lokaler som håller stor fisk. Och vår enda chans att få dem sen också, det är ju att hitta de här gräsbältena. Ser man på lodet på det här nu? Det är 1,4, det är växter överallt. Vi kommer fiska över liksom växtbälte efter växtbälte efter växtbälte. Det kommer kännas helt hopplöst. Det gäller bara att våga tro på det vi gör. Vi kommer komma på någon fläck där vi hittar huggvillefisk. Förhoppningsvis ligger en ankring direkt och sen bara ligga och gnugga upp dem, byta beten och testa oss fram och få maximalt utav det området. Så... Det är pressande när man inte får några fiskar, men det kommer lösa sig. Förr eller senare hittar vi sådant ställe. Enorma grundområden vi letar på. Lite ner till 2 meter. Där, ja! Så är det. Mindre fisk. Ja, en liten jävla. Låter vi inte gå på ytan ändå. Vi behöver varje fisk vi kan bara för att... Vad kan det vara? Ja, riktigt liten alltså. Den behöver inte ens mäta, va? Den här kan jag säga. Den behöver inte ens mäta. Varje hugg är så spännande för det kan lika gärna väga 10. Det känns inte som att vi famlar i blind och det gör vi inte. Vi vet ju så här att majfisk och sånt, är det mycket fisk i området här. Det måste stå någon i något flak. Nej, vi har hittat hittills är nästan bara gräsbottnar. Det är jättefint. Vi måste ju ha här lite gäddnata också som samlar upp fisken. Över så stora grundområden så står det inte packat med gäddor överallt. Det står där. Jävlar. Står det med fläckvis. Den innehåller våran gameplan i ett 7-8 olika ställen egentligen. Som inte är så små spottar heller utan områden är nästan mer. Så att inte åka båt är asviktigt för oss. Att inte få paniken när vi får rapporten sen heller. Det är sällan som gräset är gröna någonstans. Nervositeten börjar nu krypa på hos laget som inte haft det bästa fisket de första timmarna. Men borta i Abus läger diskuterar man just nu något helt annat. Håkan, hur kändes det att förlora håret så där i unga år? Var det tråkigt? Nej, det var inte så jävla tråkigt för jag märkte att biffen gillar mig ändå. Det kan ju vara lite känsligt för folk det där när de tappar håret och att de blir ledsna. Det blev jag med. Jag fick anlita psykolog som sa till mig att
köp läget eller dö. Nej, inte riktigt så, men... Och då köpte jag läget och sen mår man bra. Men då kan man ju köra den här klassiken och liksom kamma över håret över flinten så det inte syns. Robin Hood-frisyr menar du? Det är snyggt. Ta från de rika och ge till de fattiga. Den är... Det är ju ingen höjdare direkt så. Jag har något. Har du en liten jävel? Ja, en liten dart. Jag hovar något där. Jag visste att de skulle stå här nere. Alltså, på den här jävla vindkanten. Ska du ta en vanligt eller? Det är jävla fina skogar här. Bara hålla båten lite här då. Ja. Om det står fler. It's getting hot out here, so take off all your clothes. Ronny har rätt. Det är så varmt just nu att man omöjligt kan tro att det är mitten av september. Värmen gör fisket segt, men det hindrar inte Team Westin. En lille. Fan, den kom som en skot. Är sånt de ska nappa? Ja, en skaplig. Okej, ta hoven. Livning. Han slukar. Ah, håll nu upp. Ah! Oj. Fy fan. Ja, bra. Tack. Vad fin längd på. Ja, det var det. Ja, vi gnuggar. Äntligen. Trots det sega fisket börjar teamen nu fylla upp sina papper. Team Westin leder, men Storm ligger tätt därefter. Kom. Men! Livsfarligt. Ta så att den inte... Ja, så nu är det lugnt. Bara, man står där och säger så här, tänk om du kunde överraska någon gång. Och så ja, bara, det är smack! 75 plus kanske. Ja, det är det. Ja, du, jag tror fan den här är 80. Någonting. Den här är 80 någonting. Ja, hon är fan... Hon är 84. 84? Nice. Såna här, fyra till nu. Då, såna här, fyra till. Kolla vilken fin, fet ända ute. Fenan här. Det här är också en framtid i sportfisket. Ripprigge med en pike. Jäklar vilka färger och fläckarna. Täckningen är ju grym. Nu kör vi. Men då tycker jag att vi kastar av hela den här vasskanten bort över. Så här är hett. Accelererar, paus, ett vevtag. Smack. Så jäkla härligt. Bra fisk, och med den här gäddan har Storm fiskat fullt och går nu upp i ledningen när det endast är en timme kvar till första rapporteringen. Ja, vi kan göra så vi kan kasta in. Nu, nej! Helvete, det var ett bra hugg. Nu ankrar jag. Ja, där inne är det inte mycket action. Satan. Jag tror han tog skärten. Nej, vad skönt. Han bara petade ihop han. Nu sitter. Också en bra. Ja, det här är en uppgradering i alla fall, tror jag. Nice. Eller så bråkar hon bara. Fan, hon gick lös. Nästan dubbelhugg igen, men vi hade lite oflytt här. Ja, det var inte 80 plus
Men det var då 63 plus. Det var en liten uppgradering, men det, vi kommer få mer här. Det är... Ja, jag tror också. Det var väl typ en 70 fisk det där. Precis. Efter att fisket har varit segt i några timmar började äntligen hugga för teamen. Ja, yes, yes. Vad fan. Jag får dra in. Fan, var nästan så att det kommer droppe på fingrarna där. Jag höll i den precis. Det är så jättemånga. Ah! Det är råra. It's a pike. It's a pike. Jag vet att Team Westin, Ronny, han sa till mig för 20 år sedan. Alltid när man häller upp kaffe, då hugger jag. Kan man ge sig attan på? Och eftersom Ronny dricker ungefär 2-2,5 liter kaffe om dagen så kan jag fatta att jag alltid hugger när han dricker kaffe. Det här är... Jag måste 76. Eller 75. 76 på Spinnerbait. Hittills har två av lagen fiskat fullt. Och Team Storm leder nu med 2 centimeter över Team Westin. För Abu Garcia och Team Söder Sportfiske har det gått något trögare. Och Abu måste nu nöta upp de större fiskarna för att ens ha en chans att vinna det här. Jag tror vi ska åka in och fiska... Braxfiske. Braxfiske. Ja. Vi behöver dessutom riktigt stora fiskar. Och då är det stora där. Ja, det är vinna eller försvinna som gäller. Vi måste satsa på bara stora. Vi gör det. Ja. Det känns rätt. Ja, vi gör det. Vi fegar inte ur. Nej, det gör vi fan. Vi vinner eller försvinner. Söder Sportfiske däremot måste försvara sin ledning från de tidigare dagarna och leta fortfarande efter ett produktivt område med större fisk. Nu ska vi åka till ett ställe som vi vet kan också vara riktigt, riktigt, riktigt hett. När vi vet att de fick stor fisk nyligen. Fått ett bra tips där. Titta! Död! Satan! 90. Intressant. Den där hade vi verkligen behövt. Ja, den var på G. Ja, ja visst. Den ville ju. Mm. Den ville verkligen. Hade jag haft en jig där, jag kanske... Ja. Den kan komma igen. Fan, den där hade jag verkligen velat haft. Jävla skit. Ja, det var vår största hittills. Det var en, i alla fall 90 cm fisk. Upp 2 gånger vände han upp efter wobblen, men högg inte. Den där fisken hade verkligen Team Westin behövt. Dessutom har Söder Sportfiske med den här fisken fyllt sitt papper på det nya stället och ligger nu 1 centimeter före Team Westin och 1 centimeter efter Team Storm. Nej, ja! Oj! Svårt att säga, men... Vad så jävla långt bort. Fan, vad böjde sig lite på det här. Så jävla långt bort. Ingen 60 i alla fall. Inte än? Ingen 60 centimeter i alla fall. Hur det än går så borde det vara en höjning, alltså. Ja, så... ingen gris i alla fall. Drilla soft ändå. Man vet aldrig vad som händer idag. Det kommer hjälpa oss. Lätt. Det kommer hjälpa oss, utan tvekan. Kom igen.
kroklösare. Svårt. Man blir ju extra nervös när man tror att ett ställe man ska få stor fisk. Man vill så gärna att det ska vara stor fisk. Men det hjälper oss. Skjut 6 cm med en liten gul skön fläck på. Hämta mamma! Och med den här fisken tar Söders över ledningen och ligger nu på 362 cm. Samtidigt är AB nu inne i sin Braxenvik. Grabbarna har 20 minuter på sig att bättra på resultatet inför rapporteringen. Det här är schysst alltså. Ja. Jag kan definitivt stå bäst där alltså. Det är helt rätt miljö. Hur mycket skydd som helst här. Oj, en stor abborre. Ser du? Fett stor. Oj, shit. Två stora abborre. Ser du? Hur stor är de? Typ kilo så här. De var på hugg. Fan, vad coolt. De var fett stora, de abborrarna. Kom här inifrån gräset. Två stycken och bara skulle ha den. Det var nog bra att vi åkte hit. Man får ju en känsla för stället ändå. Tycker du inte det här, Tobbe? Jo. Så det finns ju garanterat stora gäddor här, men... Team Storm har bättrat på sitt resultat med 1 cm och fiskar nu av de djupare delarna av viken. Du vet, om vi har 2 meter ställen där det nästan till alltid står en sjua. En sjua här, den är 100-110. Ja, men då är det typ ett sånt ställe och så står man och nöter där. Gör någon sån taktik. Eller är det någon sån här vrålchansning? Ta sig ut till... Den är bättre. Nej. Den där är bättre. Det är ju uppgradering kan jag lova. Ja, jo, men... det är det. Jo, den var lite bättre. Ja, fan. Jag tycker han såg mindre ut. Åh, vad tungt han kommer. Ja, jag har ankrat men han hinner inte. Nice. Bra. Bra. Vi behövde lite tugg där så vi var taggade. Den var nog mer grov än lång kanske. Ja, 63 plus i alla fall. Ja, det är han. 77. Nice. Bra. Äntligen en lite bättre uppgradering. Vi får 14 cm plus på den här. Vi har haft trögt i säkert 2 timmar. Så vi köttar på här och hoppas att vi får en bra lunchrapport och skrämmer de andra lagen lite. Åh, vad halan. Hon är pigg. Härlig fisk för Team Storm när det nu är dags för lunchrapporteringen. Team Westin ligger på 346 cm. De har helt klart haft en trög förmiddag med för mycket små fiskar. Team Storm ligger före Team Westin på 363 cm och är det enda teamet som fått en gädda över 80 cm. Team Abu däremot ligger just nu sist med enbart 2 godkända fiskar i båten. Vi alla vet att de måste gå för stora fiskar för att ha en chans att vinna. 365 cm är Söder Sportfiskes resultat vid lunch. Och tack vare en gädda till på 68 cm i slutminuterna leder de just nu. Vi leder! Vilket fan! Det var sjukt! Men vad fan, det är inte rimligt. Jo. Alltså nu är det bara att kötta på, för det här tyder på att fisket har varit riktigt jävla svårt. Alltså, vi har gått big time för stora, nu är det, vad fan ska vi göra? Nu går vi in för de små. Ja, fast vi måste fortfarande ha big five, ja. Vi måste ha ja, en vet, stor. Vi måste ha en stor, men... Det här börjar bli spännande på riktigt. Ja. Tänk, det är, alltså det... Men det är kul att det är så jäkla jämnt även idag. Nordlig vind, sol. Inte det lättaste. Skål. Big Five är just nu oförändrad, förutom hos Team Storm som bättrat på sitt resultat med 5 cm. Inför finalen nästa vecka får man inte glömma att ett team kan ta maximalt 8 poäng.
4 poäng för sista dagens fiske samt 4 poäng för Big Five. Efter halva dagen fiskad kan vi konstatera att det är oerhört jämnt. Och Pike Fight 2016 kommer att avgöras under sista avsnittet. Vinnarna av Pike Fight 2016, årets Pike Fighters, är... Ja! Men det är väl ingen tvivl om vem som tar hem det? Nej, vad helvete! Det gör Westin, pojkarna. Ja. Vi fick liksom... Åh, såg du redan? Ja, jag såg. Vi ses nästa vecka, samma tid och samma kanal. Glöm nu inte att prenumerera.